Men då kan inte alltså, ha på. Vi ska lägga, nej, alltså, vi ska lägga över bara. Vi ska göra radiospottar. Lägger över den liksom. Flera radiospottar. Det går efter, det går liksom. Bara. Ja, ja, vi kollar. Det har gått helvete det här. Okej, nu kör vi. Jävligt! Kom igen då, en till skärpning. Okej. Nu kan vi naila den här. Ska vi bara säga, vi ska försöka sätta haj. Haj? Vi har lagt en timme på. Ja, och ingenting annat. En, två, tre. Hi. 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 Åh fan. Okej. Åh fan. Okej. Hi. Okej.